Ja, välkommen Bruno Köjer. Tack. Vi håller ju egentligen till där borta. Där i Kulturhuset. Ja. Och du sa att du ville inte sitta i någon tv-soffa. Nej. Varför? Nej, för att då skulle jag få utslag över hela kroppen. Plus att jag har vid något tillfälle sagt till min publik att jag kommer aldrig att sitta i någon av tv:s talkshow-soffor. Alltså den scenen ställer jag inte upp på. Mm. Men den här outsider-positionen som du har i svensk kulturliv. Varför är den viktig för dig? Hur är den viktig? Ja, men, att vara outsider i ett sjukt samhälle måste ju vara något starkt och bra, eller hur? Och för mig är det ju, har det alltid varit avgörande att inte följa den här huvudvägen som går förbi det här, nära in till det här spökhuset. Där du bara blir matad med samhällsmoralism, lagar och cancer. Jag har istället gått vägen om till ett reservat av tystnad och stillhet. Till en form av kraftplats där jag skulle vilja påstå att jag hejdar världen och stillar världen. Så att den inre världen börjar verka istället. Man undrar lite grann hur du trivs i den svenska poesin idag. Jag tänker att det måste ändå vara en himmelsvid skillnad från när du började. Alltså 70-talet, när du startade Guru Papers, det var mest en silförlagen. Hur är det idag, tycker du? Ja, men alltså då, på den tiden, på 70-talet, dels är det så att jorden hade inte snurrat lika många varv runt solen och stjärnorna var 25 år yngre, helt enkelt. Och sen så ska man faktiskt se upp med det där med om klimatet var annorlunda då eller tidsannan, för att det finns väl ingen författare som sitter framför en form av meteorologkarta och väntar in rätt väder för att skriva. Vad det handlar om är naturligtvis ditt inre klimat. Om din eld är tillräckligt stor och stark och uthållig och om den inte blåses ut för den minsta lilla vindpust. Och för övrigt, om jag tänker på den tiden, det enda som egentligen fortfarande upprör mig är att det fanns en stalinistisk tvångströja som lades över konsten och poesin. Man krävde att till exempel att poeter skulle skriva så kallad beredskapspoesi. Konst skulle vara plakatkonst och allt skulle ställas i folkets tjänst. Men det är ju sådana här stalinistiska, maoistiska tankegångar. Det var kritik som drabbade dig också. Ja, men jag hade väl halva svenska kulturlivet efter mig som bankade på mig. Så på det sättet så är det lättare nu att andas på 80- och 90-talet. Mm. En sak som är lite paradoxalt med dig är ju faktiskt att trots den här outsider-positionen som du har och har lyckats behålla, så har du haft väldigt mäktiga tillskyndare ändå. Jag tänker på kritiker som Carl Wennberg eller Lars Gustafsson eller Bengt Holmqvist. Alltså, är inte det någon paradox egentligen att du nästan har blivit sönderälskad av etablissemanget ändå? Kan du känna så? Ja, jag tycker inte så konstigt att en äldre generation, typ Carl Wennberg och Holmqvist, gynnar vad jag sysslar med. De här andra, jag menar, på ett sätt så försökte de ju symboliskt döda mig. De försökte så att säga döda det inom sig som de inte hade, alltså som de saknade förmågan att ha inom sig. Mm. Jag träffar väldigt många människor, alltså både sådana som är mycket yngre än jag och mycket äldre än jag, som har dig som idol. Vilka reaktioner brukar du själv möta? Det kan ju vara, jag menar, du går om natten på något stråk och sen hör du ditt namn ropas i mörkret bakom dig. Va? Det är ju en sak som händer hela tiden. Plus att människor kommer fram till dig på gatan eller på restauranger och tackar dig för att du finns till, helt enkelt. Det där ger ju mig bara en känsla av att det finns ett vi, helt enkelt. En stam som vill någonting annat än det här hyckleriet och förljugenheten som finns omkring oss. Mm. Jag vet att en kompis till mig som dyrkar dig,
hade träffat på dig någonstans i Östergötland eller har sett dig på någon bensinstation och har kommit med någon Merca och kommit ut ur bilen och varit solbränd och så. Han blev helt chockad. Att jag var solbränd? Han blev chockad att du var solbränd. Jo. Hela hans värld rasade. Kan du känna någon förväntan på dig att liksom stanna i källaren, om du förstår vad jag menar? Nej. Nej, det känner jag inte alltså. Ja, men för det första så skulle jag aldrig slicka din publik i arslet. Never alltså, för att då förlorar du den publiken direkt. Då blir de här lammen en vargflock på en sekund alltså. Så säkert att du inte tänker så mycket på vad... Nej, det ska du aldrig göra. Du ska enbart skriva för dig själv. Ju djupare du tittar i ditt eget hjärta, ju mer kan du omfatta mänsklighetens hjärta helt enkelt. Det är enda vägen att gå helt enkelt. Mm. Om vi går tillbaka när du var 20-årsåldern. Vad var det egentligen som drog dig till poesin, alltså från första början? Ja, det där började ju oerhört mycket tidigare alltså. Mm. Bara för att nämna någon siffra, det kan vara 5 eller 6 års åldern. Och det är det där att du upplever att det inte finns någon överensstämmelse mellan dig själv och omgivningen, verkligheten runt dig. Den är alldeles för sorglig eller trist alltså. Det finns ett glapp där som gör att du måste skapa din egen verklighet. Någonting annat än det som binder och förtrycker dig helt enkelt. Mm. Ja, det där upplevde jag något starkt. Jag kände oerhört tidigt att jag aldrig skulle inlämnas i vuxenvärldens förställning och svek. Och naturligtvis aldrig ta ett jobb alltså. Har du aldrig haft ett vanligt yrke? Nej, det har jag aldrig haft faktiskt. Ett vanligt yrke, nej. Men om du ser på att vara poet som ett yrke, nej. Vad är det? Är det liksom ett kall eller en livsform, eller hur ser du på det? Ja, det är ett kall helt enkelt. Det är en situation som du viger hela ditt liv till. Helt klart. Och det, jag menar... Eftersom vi nu har förlorat sambanden med äldre generationer och kulturer, va, så är det ingen som minns det här, men för att ha ett exempel. I det gamla Egypten då, så fanns det en föreställning om att när en människa dör alltså, så finns det någonting som heter sanningens sal. Där den här människans hjärta vägs på en våg. Och mot detta hjärta ligger alltså sanningens fjäder. Och väger hjärtat, människans hjärta, tyngre än sanningens fjäder, då kastas den här människan till vilddjuren eller till lågorna. Det är bara det att den gestalt som står bredvid och nedtecknar domen över en avlidne är en personifikation av just poeten. Med tanke, jag menar... Det här med att poesin är ett kall, alltså du kan gå långt tillbaka i historien så kan du hitta själva grogrunden för detta. Va? Plus naturligtvis att de första poeterna var medicinmän, shamaner helt enkelt. Som med sina ord försökte hela och bota sjukdomstillstånd inom naturen och människorna. Att uttala ett ord var en... helig handling. Men det här med att hela och bota sjukdomstillstånd. Mm. Är det det du har som mål också som poet? Ja, kan jag säga. Det här nu att man kommer att kunna höra dig läsa eller snarare uppträda är det väl på Orionteatern i Stockholm nu. Vad hoppas du att publiken kommer att få vara med om? Att jag är i bra form. Med andra ord, inte solbränd. Nej, men... Alltså, ursprunget till poesin är ju det framsjungna, talade ordet helt enkelt. Så att det, för mig är det helt naturligt. Och det här, jag är ju oerhört beroende av publiken i den här situationen. Det är en form av magisk elektricitet som skapas och som får mig att ta fram... Det, helt enkelt det ömtåligaste och vackraste inom mig. Jag är beroende av den situationen helt enkelt.
avslutningsvis. Vi pratar kulturpolitik här ikväll. Vad tänker du när du hör det ordet? Ja, jag svettas nästan faktiskt. Alltså. Jag blir deprimerad helt enkelt. Och det, jag är inte på den här planeten för att bli deprimerad. Jag letar efter inspiration hela tiden. Tack så mycket.